har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Där lämnar startbilen fältet. Kvick från början nummer 2, Give It Gas and Go. Ta ledningen före 1, Osterch, 5, Sio Tom Jett. Sedan har vi 4, Breda Blick Snubbe och 7, Melby Drake. Mellan hästar 9, Master Crow. Men ur den första kurvan så leder nummer 2, Give It Gas and Go. Med nummer 5, Sio Tom Jett, snett på utsidan. Hästarna kommer upp till första 500 meterna efter 1.11,6. Så har vi en ny ledare i nummer 5, Sio Tom Jett, som leder före nummer 2, Give It Gas and Go. Sedan som tredje nummer 1, Osterch. Som fjärde nummer 4, Breda Blick Snubbe. Där bakom finns 10 Bad Dancer. Första häst i andra spår 9, Master Crow. Puls av 8, Dear Friend. Sedan 6, Silat och nummer 7, Melby Drake. Nummer 5, Sio Tom Jett i ledningen. Kommer upp till 1000 meter efter 1.13,4. Vi börjar sista varvet med 5, Sio Tom Jett i ledning. I rygg 2, Give It Gas and Go. Första häst i andra spår 9, Master Crow. Sedan följer invändigt nummer 1, Osterch. Utvändigt är nummer 8, Dear Friend. Sedan 4, Breda Blick Snubbe och 7, Melby Drake. Avslutade gör nummer 10, Bad Dancer och 6, Silat. Mitt på sista bort till långsidan med 5, Sio Tom Jett i ledningen. Första häst i andra spår 9, Master Crow. Ryggledaren för nummer 2, Give It Gas and Go. I andra spår sedan då nummer 8, Dear Friend, har i rygg 7, Melby Drake. In i sista kurvan, 5, Sio Tom Jett leder. 9, Master Crow finns nätt på utsidan. Då kommer angreppet från nummer 8, Dear Friend. 8, Dear Friend. Mycket snabbt fram utvändigt om 5, Sio Tom Jett när det är 300 meter kvar. Där bakom 2, Give It Gas and Go och 4, Breda Blick Snubbe. In på upploppet med grepp då, nummer 8, Dear Friend. 8, Dear Friend före 5, Sio Tom Jett. 4, Breda Blick Snubbe försöker med nummer 8, Dear Friend, på väg mot segern. Nummer 8, Dear Friend.